Testa. Spelar in. Ja, den. Jaha, den synk på den där. Hur, som jag vill ha den upp igen. Ja, det är den understa där. Den, trycker jag då. Oh, the beers. The beers we will drink today. Och är den kopplad där på record? Man kan stoppa den där. Är det god öl, John? Det återstår att säga. Nu spelar jag. Enjoying the beer. Ooh, that's so. Let's drink it now. Cheers. How many places have we been to? 9. Vad händer då? Vill du öppna här?